Jorm och lösnetest för 2022. Yes. Men testa lite nyheter. Absolut. Kanske inte supermycket nyheter, men vi har ju några små grejer som jag tycker är intressant att prova. Ja, det ska bli kul att få släppa loss ambassadörer och lite personal och känna på de här nyheterna. Ja. Så vi kan få feedback och stämma av vad är det som är bäst i år. Ja. Vi har med oss Freeride Turbo. Yes. Expert Turbo. X-Terrain. 600 lite... EFI, det är väl en 3.7, en lite underdog. Lite underdog, ja. Men vi får se vart det bär av. Det kanske går rakt framåt, höger, vänster, vi får se. Ja. Och sen har vi Boondock DS 3.9. Ja, och så en som vi tror stenhårt på är väl ändå... Det mest intressanta kanske, ja, till nästa vinter. Är ju 3.7 RE Shorty med 36 framvagn. Ja. Nytt för 22. Ja. Så det är... Den vet jag att Filip är riktigt taggad på att testa. Ja. Ja. Så att, ja, jag vet inte. Ska vi ta och prova dem? Vi kör. Häng med. Lösnö 22. Vilken dag vi har haft egentligen. Va? Det är alltid roligt att åka skoter. Ja. Och i sånt här väder är det extra kul. Absolut. Och med såna här maskiner. Ja. Och, men ska vi ta och vilka maskiner var det vi hade med oss? Ska vi sammanfatta dem lite grann? Så vi... Ja, absolut. Jag tycker verkligen om DS:en. 3.9. Ja. Framförallt så är det ju första anblicken i år som jag bara... Den där ska jag åka nästa år. Det är bara så. Det är sjukt snygg färg. Den här röda färgen på den i år, den är så tilltalande tycker jag. Och jag tycker om det här med att han är lite mer brytig och man får ta i lite mer. Och åka med lite mer attack. Ja, för att dansa med den så får man bryta lite mer. Det är ju en mer grovhuggen version av experten. Fast ja, det är ju bredare framvagn på honom nu då. Ja, och så att skidorna är lite bredare gör jag också. Ja, ja men exakt. Men den blir lite, man får ta blir, i lite mer. Exakt. Men det är, man får bestämma lite mer bara. Men... Mm. Freeride, Emil? Ja, alltså den kommer också med en ny färg. Ja. Och är egentligen en färg som man ryggar lite för i början, men den var ju växt till så den ser ju riktigt bra ut i snön. Ja. Just att den är så pass annorlunda. Ja, verkligen. Och det ska jag vilja säga rent generellt nu att de har ju tordats satsa på färger som är annorlunda, som inte har varit förut. Och det bara det gör jag tycker att det blir coolt. Ja, absolut. Nej, men så har vi ju experten, Turbon, också. Och det är som vi har sagt förut också, att det, när, alltså, Turbon ger ju galet mycket kraft i början. Det blir ju alltså fruktansvärt mycket vrid i den. Och vi har ju inte en enda kund som har köpt eller provat Turbon som har kommit in och sagt att det inte är någon skillnad. Nej. Och i det här föret som har varit idag, när det är lite tyngre, ja, då märker man ju ännu mer skillnad, tycker jag. Ja, den kliver ju iväg fruktansvärt hårt. Ja, den ger sig ju inte. Nej. Precis. Nej, den vill ju verkligen att det finns en riktning och det är dit man gasar. Ja. Och dit går det. Det är ingen snack om saker. Sen tycker jag att den har ju nu den här experten, den nya 34 från vagnen. Ja, den gillar jag. Alltså, ja, jag också. Jag är lite lat. Den blir ju mer lättbruten. Den vill inte bryta det. Ja, jag älskar den för att den, när jag fegar lite grann i när jag ska skråa så är den ju sjukt lättsam och bryter omkull. I föret som har varit idag så känner jag att dels är det ovana. Den blir ännu mer vinglig om man åker 36 i vanliga fall. Mm. Men precis som ni säger, den tippar över ännu lättare. Ja. Det blir nästan... Ja, alltså det är ju också en sån här uppdatering som man får vänja sig vid. Ja, ja. Jag som åker 38 i vanliga fall. Jag tycker att den blir för vinglig. Ja. Det är ju som du säger, en vanlig sak. Ja. Och det beror ju på hur man ska åka, vad man ska göra och vart man åker. Exakt. Jag tycker i alla fall att det ska bli jättekul att låta konsumenterna få prova den här nästa säsong. Och
jag tror att det kommer bli en stor, alltså stor säljare så. Ja, det tror jag också, ja. Tror jag. Absolut. Har de provat den, då kommer de, om de inte har en 34 så tror jag att många kommer byta till en 34 från Vine. Mm. Mm. Bara för att det är så mycket lättare. Mm. Ja, den är ju väldigt, väldigt, väldigt lättsam att lägga upp. Sen, ja, absolut. Sen vill jag inte åka fort efter en led med den, men det är ju inte det den är byggt för heller. Nej. Men den sitter hårdare i väggen på grund av framvagnen också. Ja, ja. Du planterar ju mattan mycket. Ja. Alltså, du har ju mycket mer matta i backen. När du åker brant, ja, så vill den inte glida ner på samma sätt. Nej, och sen så har vi 37an, shorten. Ja. Det skulle jag väl säga, det är din favorit, för en sån där maskin har ju du åkt ett par år nu. Ja. Du var ju lite före. Det var väl jag som inspirerade. Kanske, jag vet. Nej, men den ligger ju mig varmt om hjärtat. Det är ju en riktig rock'n'roll-maskin. Ja, du kan inte ha roligare med kläder på, det är bara så. Alltså, jag älskar den här maskinen. Nej, och vi ser det också, att det är ju fler och fler som köper kortare maskiner. Ja. Och det är ju både Freer 146an som vi hade nu, 21. Och det här blir ju egentligen brodern, kan man nästan säga. Jo, men så är det. Och jag är mäkta imponerad. Jag har ju redan beställt den. Ja. Så att det blir hårdrock till nästa säsong. Ja. Din känsla, du har ju åkt 38 på din shorty om sig förut. Och nu är ju den här med en 36 framvagn. Ja, det är ju min typ av körstil, om vi säger. Jag vill ju hoppa och så. Det blir väl kanske att jag tycker att den blir... Men jag är bara ovan, så jag kan tycka att den blir lite för smal. Du skulle gärna vilja åka 38 eller? Ja, jag gillar ju min 38. På en 37 så hade du hellre haft 38. Men samtidigt som vi har åkt idag liksom, och skroa och gjort vändningar och så är den ju grym. Det ser vi ju också när du får över den så snabbt. Ja, exakt. Den är ju mycket mer lätt körd på ett sätt. Med den korta chassit. Ja, medan jag är van min, alltså det jag har, så att det är klart att det blir en omställning. Men jag tror att 36 framvagnen, den är ganska smal för en sån här typ av maskin, ja. Men det räddas upp mycket av skidan, det är skidan. Alltså om man jämför den här då med 36-tums framvagn mot en Skido med 36-tums framvagn och Skido-skidorna, så gör ju det blir ju en helt annan maskin just för skidorna. Är ju lite smalare och bär inte på samma sätt. Nej, precis. Det här blir ju lite, de är ju breda, det är de ju, men jag gillar det. Sen har vi på DS:en i år, och DS:en och 37R:en har vi fått original bromsbehållarskydd. Ja, och det är ju en väldigt schysst update som... Ja, men det är en sån sak som du annars har köpt till för att det är bra att ha. Ja. Så det är ju skitskönt att vi har fått det originalmonterat, att det sitter där när du good, får. Good to have. Exakt, det är en sån här grej. Man hatar ju att åka hem utan broms, så är det ju bara. Ja, det är inte kul alltså. Och så sist men inte minst, svarta håret. Pingpongbollen. Vart har du skjutat egentligen? Nej, men Lyngsex-trainen passar väl kanske inte in i det här segmentet just så, men det är ju alltid roligt att ha med någonting som är lite annorlunda för att vi tas fram med den. Vi har kommit dit, vi har kört med de andra, men man måste ju ladda lite mer. Och det är 85 hästar. Så att, och bredare framvagn. Mycket full gas. Ja. Justera med broms. Ja. Alltså, jag tycker att den funkar skitbra ändå. Det är inte så att du får kämpa liksom. Men det är lite gummisnodseffekt jämfört med vad vi är van. Ja, och räddningen nu är väl att det har blivit lite mer tyngre före, så att vi verkligen tar oss. Jo, det är klart, men jag tror att det är en perfekt nybörjarmaskin. Ja, absolut, och lika som vi har sagt förut, att det är ju en... Alltså det är ju sjukt mycket skoter för pengarna. Ja. Det är absolut. Helt sanslöst mycket skoter för pengarna. Och nu var det ju här en 37. Nyhet för 22 som vi inte har med oss då, men det är ju en 39. Ja, som vi ser att vi har saknat lite grann, eller som vi nästan förstod skulle komma också. Just för att det har varit mycket frågor om tundrar och så vidare, smala maskiner. Nu får vi en lång 600 FI med en framvagn. Och den, jag tror ju stenhårt, som första maskin framförallt. Mm. Komma in i skoterkulturen och börja någonstans. Ja, men sen bara få en maskin för de pengarna, 4 års garanti, fria mil. Alltså, hallå. Ja, och den går ju att använda till mycket. Det är den som går att använda till mest grejer. Absolut. Av de här. Ja, men det där skulle vi vilja säga, att det där summerar väl egentligen... Ja, det summerar det dagen. Men jag vill ta upp en fråga som ganska ofta kommer i butiken. Vi säljer både Skid och Lynx. Mm. Vad är skillnaden Skid och Lynx? Nu pratar vi det här lösningssegmentet. Ja, jag åker ju Skido. Jag gillar ju Skido, och det är för att den passar mig bättre, just för att den är lite mer lättbruten och att den är lite mer följsam och den kliver upp på ett annat sätt. Jag åker inte riktigt så där aggressivt som vissa andra gör.
Och jag är ju die hard lyngsåkare, så att jag trivs ju med fjädringen i lyngsen. Det är ju en helt annan bogey, den geometri och allting sånt. Så att det, du får ju ta i med. Ja, precis. Den är lite svårare att köra. Men passar ju den kunden som tar i med. Ja, och du exakt. Är ju den. Ja, och det ser vi ju också. Exakt. Jag är lite mittemellan. Jag åker ju skido. Men jag sätter på en stel sving för att få den lite mer lik en lynx egentligen. Du vill ha en lynx, det är bara så. I själen vill jag ha en lynx, men nu blir det inte det. Jag åker lynxen också. Alltså det är ju två skilda maskiner. Jag är ju gråsten, kort, tjock, liten. Alltså jag tar ju lynxen, så är det bara. Jag får ju hänga ut mina kilon, det är inget mer med det. Men jag tycker skitmycket om lynxen i alla fall. Du sa åker mest. Ja, mest skido. Det är ju... Nej, men jag gillar att den passar mig. Mm. Jag är den inte så aggressiv i körningen heller. Så att... Nej, han blir lite mer lättbruten. Ja. Och du kommer väl åka med en 34 nästa år antar jag? Ja. Har du beställt den? Nej, jag ska göra det. Nej, men ärligt talat, det här var en jättebra dag. Vi har känt klämt. 22-orna lösnö. Det här var det sista vi har testat. Jättemånga har vi testat i år. Ja, verkligen många vi har kört. Mycket intryck. Än en gång. Om ni har några funderingar om maskinerna, 22-orna, vi har kört otroligt många av dem. Kom in, ring, mejla, hör av er, så ska vi se till att hitta en maskin som passar just dig. För det finns ju de mesta. Det finns precis till alla. Mm. Så ja, nu har vi en så pass stark line-up att nu kan vi erbjuda till allt och alla.